Sådär, känns det massor just folk. Och ja, vad ni sa då, en ny liten video. Vad ni ser, vinner på CS. Och jag är jävligt förvånad att jag har kvar min rank kvar, de här där. För jag har inte spelat sen DreamHack. Och det var inte 3 veckor sedan, 3,5. Rätta mig om jag har fel. I alla fall, de här där. Vi ska spela lite komp nu. Första gången på 3,5 veckor, de här. 3 veckor. Så vi får se hur det här kommer gå. Jag tror liksom, jag bara skit. Jag kommer bara köra det bästa jag kan, och så får vi se vad som händer liksom. Så det är riktigt nice. Och jag vill bara påpeka att jag har en giveaway på den här kniven. Länk hittar ni nere i beskrivningen, så checka den. Check it out. Vi trycker på Fine Game Competitive Mirage. Min älskling, oj vad jag har saknat medan. Nej, men pojkflicka, fan vad jag har saknat Mirage. Fan vad jag har saknat CS. Det är liksom, nu är man tillbaka, shit. Första gamet, det här kommer kännas jättekonstigt. En nyckel för tur. Fuck, hinner jag. Okej, vi ska se om vi får något bra innan vi trycker på accept. Fuck. Okej, vi ska göra det igen. Tänk, fan vad sjukt. Okej, nu. Vi testar igen. Okej, just nu bra. Sen trycker vi accept. All right, kom igen. Åh, vi gick förbi trött. Det är så jävla drygt när man väntar, när det är en bot kvar och man såhär väntar till typ flera minuter. All right, gamet har börjat. Vi bara kör alltså. Vi väntade på, nice. Never mind, they don't have a bot. We have 2 bots. De har 2 botar, what the fuck. 3! Och innan gamet började också, då väntade vi typ flera minuter på warm-up. Vad händer? Kommer hem från Spanien och CS är broken. Okej, nu är jag full femma, nice. Det är nice. All right. Åh, I'm sorry. Han stabbar mig ner på 40 HP. Vi pushar vi här då. All right, första rundan. Åt helvete. Börja med att man fick en stabil jävla stab rakt in i röven. Så att ja, vi forsar. Okej. Okay. Dicknova. Vad kan Dicknova göra? En versus en. Dicknova tar den. Okej, när man inte spelar på länge, då är det dags att dra fram fig-statiken. Jag brukar alltid göra den här, men ett tips. Jag kanske har tipsat den här i fler videos, men den här är så jävla bra. Doppar upp här. Men vad? Bra där, all right. Första rundan. Jag får på en riktig jävla räkmacka. Jag kommer bli boostad, så... Ja, det är inte mycket att göra att leva på 3 veckor liksom. Jag vet att jag kommer få många kommentarer bara. Falken, du är så jävla boostad. Alltså, hur fan kan du vara supreme? Got one green. Alltså, jag var jävligt vass med digen innan jag var på vack. Men nu ska vi se här. En till. Pick. HS. 1, 2. Åh, blöd! Vad fick ingenting på honom? Jag är jävligt glad, det blir ingen jävla James Bond stats för mig. Alltså 007, det är jag jävligt glad för. Nej, nu är det dags. Dra fram stolen. Upp med ryggen. Let's go, blöd! Ja, men vet du vad? Det är inget bra. Jag gör ju inte det. Men hur dör han inte? Han kan lägga fina plays. Wow. Nej, gjorde han inte. Okej, jag kommer köpa en AVP. Springa upp slope och ta en. För nu har jag fått nog. Jag har... Ja, jag vet inte fan om jag har AP skills. Men jag kommer i alla fall göra mitt... Ja, jag kommer köra. Nu kör vi. All right, kolla på den här snabba... Peaken. 1, 2. Hoppa igen då, fegis. Alltså, jag är så dålig. Jag kommer aldrig med att åka med utomlands. Vi är full femma nu i alla fall. Tar vi sista runderna. Jag kommer vara Superman och kliva ut som en jävla boss. Lägg av nu. De
den drömmen att vara Superman och ge motstånd. Men vi lägger en flash. Går in här. Pika då! Där har vi en, där har vi en. Jörgen, Jörgen, kom igen. Firebox. Du dör den inte! Vi slår sight, slow sight. Nice, vi vann andra rundan. Fan vad gött, det är dags för comeback på flickor. Om alla pray med en like så kommer vi vinna. Det är upp till bevis, har vi tillräckligt mycket likes då då kommer vi vinna det här. Så tryck på like-knappen så ta mig fan på att jag spår i framtiden att vi kommer vinna det här. Så det är bara tumme upp nu. Så kör vi på en tumme upp. Då kör vi, då kör vi, all right. Vi kör 5B, vi går 5B. Åh, första halvan har gått. Vi ligger 13-15. Jag tror inte jag spelat så här dåligt sedan jag var silver alltså. Förlåt, ni som är det, alla har varit nybörjare. Och nu har jag tagit en paus. Eller paus, jag har varit på vacation. Och jag kan säga såhär, det är ta mig fan sista gången jag är på vacation i 3 veckor. Så långt ser jag, för jag... Oh, jag kommer igång. Det är lätt att komma in i det, men fan, 3 kills. Nu jävlar. Oh, nu lägger vi lite one clicks in. Mid, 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 short, short. Men vart är mina jävla HS då? Pika bara då. Ja, kolla nu när jag pikar med, då kommer han. Nej, nej, mig dödade du inte gosse, lilla gumman. Där dödade han oss. Ja, oh, short, short, short. Det var typ det första bra jag gjort på, ja, på en månad ungefär. Ja, det var första bra jag gjorde i denna matchen i alla fall. Så jag är jävligt glad. Har vi den här rundan, då kan vi ta kapp. Men vi måste ha den här rundan, annars är det... Alltså, jag har 5 frags. Jag har inte spelat på veckor. De har, alltså, förlåt. Men alltid när jag spelar solo queue, jag ska alltid få nötter i mitt lag. Och så möter jag jävla proffs alltså. Där har vi den. Alltså mina movements, jag rör mig som en jävla b- Jävlar, ska vi dra en 4-5k, kolla här. Men pika den jävla lortgrisar. Men jävla Rottweiler! Jag rankar lämnar. Det här har varit sista jag hade velat.